Hyggligt att på jobbet. Ja, absolut. Det har varit riktigt bra. Hur var dina förväntningar innan du kom till Färjestad travet? Nej, vi hade väl inte förväntat att vi skulle gå ut och vinna tre lopp, men vi tycker ju att vi kom med hästar som håller ganska fin form och skulle gå några riktigt fin lopp också. Och KK Logistik, hade vi inga större problem att behålla sitt innerspår? Nej, jag fick väl för en gångs skull prick i starten riktigt som man säger, och det var aldrig någon snack om Sorgen, han var aldrig ved att förlora ledningen, så det var perfekt. Hur bra är den hästen egentligen? När man tittar på grammet så ser det ut som en riktigt bra häst. Ja, det är helt klart det är också. Han har blivit bättre och bättre för varje gång vi har startat ham. Jag har inte haft hästen så lång tid, men han har haft ett bekymmer med noe allergi i sommer, så det är ju en fin period för ham nu. Du hade ju en fin häst som startade guldloppet, Swept och Victor nummer 2. Vad vill du säga om henne? Ja, men jag tycker hon gjorde ett ganska fint lopp. Det är klart att det är tufft att komma ut i guld, och är man bland de fem så ska man vara nöjd. Du vet vem som leder körsensligan på Färjestadtravet just nu? Nej, det har jag inte helt koll på, men det går nog inte så lång tid innan jag är ute av den statistik, tror jag. Nu leder du faktiskt körsensligan, så vi ser gärna att du kommer att behålla ledningen. Ja, vi får se, men det är långt till Färjestad. Snyggt arbetat idag, välkommen åter. Tack. En av travsportens absolut mest talangfulla och lyckosamma tränare, Flemming Jensen. Han har sin bas nere i Danmark, men tävlar allt som oftast på våra svenska banor och gör det med den äran. Han har ju förmodligen en av världens bästa ston i sin träning, Mathilde Tröjborg. Han har Local Conch. Ja. Listan kan göras lång av vilka fina hästar som finns i stall Flemming Jensen. KK Logistik var en av dem som utmärkte sig och gjorde det med den äran, som sagt, tog ledningen programenligt, och sedan var det ingen större problem att defilera hem segern, även om det blev lite tajt. Tredje dagssegern, här vänder han upp, KK Logistik, Flemming Jensen.